Då ska vi se vilken pil som pekar på kvadratroten ur 64 delat med kvadratroten ur 16. Kvadratroten ur 64 det är då det tal som multiplicerat med sig själv blir 64. Och Det måste vara 8 eftersom 8 gånger 8 är 64. Sedan då kvadratroten ur 16, vilket tal multiplicerat med sig själv blir 16 Ja, det måste vara 4 eftersom 4 gånger 4 är 16. Så istället för att skriva det här kan jag skriva 8 delat med 4. Och 8 delat med 4 det är lika med 2. Så i det här fallet då, så blir det pilen A. Så svar A.